God eftermiddag och varmt välkomna hit. Paulina Brandberg, ni har pratat om arbetslivskriminalitet. Det är ett väldigt brett område. Hur kommer man åt det här? Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att vi måste komma åt det från flera olika håll. Här är inte en aktör som kan vända den här utvecklingen, utan vi måste jobba från många olika håll och genom många olika myndigheter. Och framförallt, så som vi har sett här utifrån presentationen från delegationens arbete, så måste vi, nyckeln ligger i att myndigheter samverkar med varandra. Och där tror jag att vi kan bli bättre än vad vi är idag. Hur ser det europeiska samarbetet ut? Det här är ju brottslighet som ganska ofta är gränsöverskridande och som går in i många olika politikområden. Och där finns det ju viss samverkan idag gällande den organiserade brottsligheten. Där finns det ju samarbete inom EU till exempel. Men det är klart att vi hela tiden måste titta på sätt hur vi kan samverka bättre och hur vi också kan inspireras av andra länder. Och därför så tycker jag det är väldigt intressant nu att delegationen ju har tagit in intryck från exempelvis Belgien för att se hur man jobbar mot arbetslivskriminalitet där. Jag tror att vi kan lära oss mycket genom att titta på andra länder. Hur ser myndighetssamverkan ut idag? Idag har vi ju former för en myndighetssamverkan, bland annat i de center mot arbetslivskriminalitet som vi från den här regeringens sida nu har byggt ut, så att vi har ett sånt center i varje polisregion. Och här finns det ju då ett antal tunga, viktiga myndigheter som ingår i den här samverkan, bland annat de rättsvårdande myndigheterna men också Försäkringskassan, Migrationsverket, Arbetsmiljöverket och flera andra tongivande myndigheter. Men det är viktigt att komma ihåg att om myndigheter ska kunna samverka på ett effektivt sätt, så är det ju såklart en nyckel att de också kan utbyta information med varandra. Och där är jag ju glad att vi nu har på gång att vi ska riva sekretesshindren som idag hindrar ett effektivt samarbete mellan myndigheter. För det hjälper ju inte att man har skrivborden, att olika myndighetspersoner sitter med skrivborden bredvid varandra om de inte kan utbyta information. Så det tror jag kommer att bli en game changer i arbetet mot arbetslivskriminaliteten. Regeringen har de senaste månaderna pratat mycket om ökad samverkan. Har ni sett några resultat hittills? Jag tror att vi är i en fas där vi bygger upp det här arbetet, och de signalerna som jag får gällande centrarna mot arbetslivskriminalitet är att de fungerar väldigt bra utifrån de förutsättningar de har, det vill säga att de fortfarande inte kan utbyta information med varandra. Att det finns, jag får till med att det finns stora värden i att flera myndigheter gör gemensamma tillslag och att det finns mycket, mycket värdefullt i det. Men det riktiga skiftet tror jag att vi kommer att se när vi har rivit sekretesshinder så att vi kan få ett effektivt informationsutbyte mellan myndigheter. Hur mycket pengar handlar det här om idag? Den kriminella ekonomin omsätter ju otroligt mycket pengar, och det är ju ett av problemen och en av anledningarna till att vi ska komma åt arbetslivskriminaliteten. Men det är ju också andra delar här, det är ju människor som utnyttjas i arbetskraft i Sverige, ibland under fruktansvärda förhållanden. Och så ser vi ju också att det blir svårt för de seriösa företagen att konkurrera när vi har oseriösa företag som gör vinst på bekostnad av människors liv och hälsa. Och därför måste vi ju verkligen se att framförallt inom vissa specifika branscher så är arbetslivskriminaliteten så utbredd så att den verkligen påverkar konkurrensen inom de branscherna.